5, 4, 3, 2, 1, 2. 60, venstre 3 minus 120. Höger 4, halv, lång 80. Vänster 4 plus, till höger 4 plus, halv lång över krön, 180. Vänster 4 plus. Ja. Och så höger 4 halv lång. Lyft 100. Krön 180. Höger 3 plus, halv lång i vägfall, lucka. Sten ytter, 150. Lyft 50, höger 3 minus, halvlång över krön. I vänster 4 halvlång, nyper 3 plus. Varning, höger 2 plus, nyper 1 i vägskäl. Sen inom, öppnar lång 30. Vänster 2 minus, halvlång, nyper 1 i vägskäl. Nyper 1. Här. 200. Vänster 5, 300. Höger 6, 40. Varning, lyft. Vänster 5, halvlång. Höger 5, 40. Vänster 5, minus 150. Mål 200. Jättebra.